Okej, vi är igång. Välkomna till livestreaming här från IVM och från låtskrivning till Spotify. Idag har jag skrivit att vi kommer göra någonting som vi kallar för mixmagi helt enkelt. Och vad i hela friden är detta? Ja, vi ska jobba mycket med automation och automatisering. Och det finns ju att tillgå i alla typer av moderna ljudprogram idag. Och vi kommer jobba såklart i Logic med detta. Det finns en chatt här. Skriv gärna hej här. Så, då får man jättegärna vara med i chatten och liksom påverka innehållet här helt enkelt. Det var det. Vi ska alldeles strax gå in och i studion och börja liksom grotta i detta. Har du inte spanat in... Nu ringer de här, ska jag stänga av den. Så, spana in mixmarsmånaden, så gör gärna det. Det är ju liksom en månad där vi dedikerar, alltså vi kommer jobba jättemycket med mixningen i mars månad. Men man kan också ta del av ett erbjudande som finns under mars månad som innebär att man kan få sin låt mixad till ett fantastiskt erbjudande och ett grymt bra pris. Gå in på den videon som heter Mixmars och kolla i beskrivningen där och kolla gärna i den videon så kommer du förstå vad som gäller där. Gör gärna det helt enkelt och så blir jag superglad och så kan vi liksom fortsätta ett härligt samarbete här. All right! Vi ska gå in i studion med hörlurarna. Jag har lovat att vi ska jobba med mixmagi idag. Och vad är då detta? Nu ska jag dubbelkolla så att streamingen är på plats där bara. Jag är med. Tråkigt annars liksom. Man sitter och bladdrar för sig själv. Inte så kul. Vi ska liksom verkligen koncentrera oss på automatisering idag och de möjligheterna som finns där, moderna möjligheterna som är, de är helt grymma idag. Det är liksom en otroligt stor fördel att mixa idag sett till just automatisering. Du kan verkligen trolla med allting i liksom ditt system. Du kan automatisera i princip allting som du kan röra på i form av skruvar och rattar och allt sånt. Allt sånt kan du sätta på automatisering. Och tjena Alexander! Hej Daniel! Och varför ska man göra detta då? Jo, men det är just det, för att kunna bygga liksom magi kring sina produktioner. Alltså skapa de här ökningarna och sänkningarna och verkligen trolla med ljuden helt enkelt. Så det tänkte vi skulle göra idag. Kul! Skriv gärna någonting roligt i kommentaren så blir det ju superhärligt det här. Ska vi se här då. Jag tänkte vi skulle börja med att dra igång någon form av piano kanske ändå. Vi kan väl liksom testa liksom några enkla versioner av det här med automatisering så ser vi kan liksom hitta på. Nej, 73 för långsamt, eller hur? Där va? Det är bättre Daniel va? Ska jag röra den här lite grann så att ni ser någonting. Mm, vi provar. Där någonstans va? 2, 3... Exakt, det är absolut bättre Daniel. Bra, då ska vi göra så här. Hur bekanta är ni kring automatisering? Skriv gärna det så får vi liksom en start liksom, grej kring det. Jag ska visa på några olika coola sätt man kan göra detta på. Så vissa grejer kanske är lite mer basic och vissa grejer kanske är lite mer... oj, vad är det här för något konstigt? Så kan det absolut vara. Jag tänker att vi börjar här kring det här roadset, bara rätt upp och ner. Och då finns det ju i olika system på olika sätt, olika knappar man kan trycka på. I Logic så trycker du på A och då får du upp liksom hela systemet. Och då gäller att man har den här röda på, eller den här knappen som står Read på, att den är liksom markerad där. Så att den, så där va, ska det vara. Där någonstans. Och
Då så tänkte jag vi skulle bara, man kan ju börja med liksom enkla saker, så här till exempel panorering, det är ju, vet ju ni, det kan ju ni. Men då kan du liksom bara rita ut så här, mitt på strecket plus 5, då är den lite, lite tiltad åt höger, right? Och då kan du helt enkelt göra så här att du bara ritar ut lite prickar och så drar du prickarna upp, ner. Då kommer den skifta från höger till vänster. Nu gäller det att ni har ett stereosystem hemma, det har ni tror jag. Precis. Ja, men det är superbra. Man kan ju automatisera, skriver Daniel här, automatisera volym, threshold i kompressorer, olika EQ-filter, precis, low pass, etc. Exakt va? Det är ju superbra. Då ska jag visa liksom på lite andra grejer också. Så att vi får liksom in det. Vi behöver ha liksom ett litet trumset, tänker jag. Någonstans här kanske vi så... Jag gillar ju den här. Den är så brutal, den baskaggen. Okej. Okej. 2, A, 3, 5. Bra, härligt, härligt komp. Ska se om vi kan hitta lite liksom. Så ja. Vi ska sänka ner den lite grann så vi får upp den lite grann. Ja, okej, okay, vad har vi här då? Jo, vi har ett coolt trumset. Men vi lägger på en liten kompressor och så ska vi se vad vi kan hitta på med det då. Och sen tänkte jag så här, då har vi liksom börjat med ett enkelt, liksom enkelt komp där. Och så sen säger vi att den går in i någon form av refräng här då. Då händer det grejer här. Okej. Där säger vi. Härlig refräng. Ja, och då matar vi på. Precis som du snackade om det här, Daniel, ska vi demonstrera det lite grann som du pratar om här. Så, kanske. Där någonstans. Helt plötsligt så... Istället ska jag bara trycka ner rätt pedal här, så. Ja, nu har vi alla trummorna på en kanal, vilket är ganska skönt och liksom smidigt att ha det där. Vanligtvis så har man kanske en massa olika kanaler, men for educational purposes only så kör vi liksom en kanal här idag. Det blir lite lättare också i det visuella språket som vi jobbar med här. Gött, då kan man tänka så här, aha, vad händer nu? Ja, vi jobbar med... det här med kompressorer då. Vi ser att vi har en start ratio på 3:1. Ska jag bara kolla lite här. Vi tar en annan kompressor bara för att det är lite tydligare för er tror jag. Den kanske. Okej, då startar hela låten så här i en viss typ av tröskelnivå då. Och då markerar vi helt enkelt den här kanalen med trummorna. Se till att den är read här då. Och sen ska vi då hitta det som är då helt enkelt tröskeln. Här har vi den. Och nu ligger den på 18 här som ni ser. Jag vet inte om ni ser detta. Här står det 18. Men i refrängen, då ska vi bara så här trycka upp det lite grann. Då markerar man så. Fel håll. Där neråt kanske. Hårt där. Då kommer den gå över. Lyssna på trummorna nu.
Och nu när vi går in i frängen. Är ni med? Och så kommer det gå tillbaka till versen. Vad händer då? Ja, exakt va? Visst är det gött? Man tappar ju lite i volym där. Så vi justerar även det. Nu ska jag bara säga att vi tar rätt regler här. Makeup ska vi såklart ha där. Då tar vi en annan på kompressorn här va. Då ska vi se om vi kan hitta den då. Gain, input gain, limited mix. Ja, vad har vi den då? Output gain. Ja, vi skulle kunna köra. Vad har vi den då? Ska vi se, mix, output gain. Vi kan väl köra lite output gain faktiskt där. Det gör inte så jättestor skillnad ändå. Där, och just på refrängen så drar vi upp den lite grann. Ching chong, där kanske. Så, då lyssnar vi igen. Refräng. Yeah. Ja, ni fattar. Bra, hänger ni med på detta nu eller? Annars får ni liksom säga ifrån. Vi ska ju också ha lite bas i detta. Vi kan väl göra något kul, vi kan väl ta något ovanligt. Vi tar den här. Vi får se, där var den. Vi tar den här låga härliga. Precis. Ska vi se om vi kan 2, 3. Ja, fin. Exakt va? Där spelar ju fantastiskt dåligt här. Så ska det vara. Där va? Nu ska vi se om vi kan. Ja just det, så var det. Det måste vi få med. Där. Så ska det vara. Där. Så. Exakt va? Och då är vi så här. Ni vet ju massa sätt man kan få fram basen i basen och allt sånt där va? Bas handlar ju väldigt mycket om att ta bort kanske tycker jag mer än att lägga till. Det är ingenting fel i att lägga till men det blir inte alltid. Tjena. Babar, välkommen. Då är det så här. Istället för att lägga till massa baser, då drar vi ifrån ganska mycket. Vi kan experimentera lite grann vart vi ska dra ifrån. Nu är vi på den här orgelbasen här helt plötsligt, va? Där någonstans. Exakt va, där kom den liksom lite grann fram. Och ett annat trick då, det är ju att man lägger en likadan. Antingen en likadan kanal här, bas, om man skriver in bas 2. Och så gör man en, om man inte på hur man har för tillgång till för instrument. Men det kan ju vara så att man har liksom samma ljud, man kanske får skickat filer till sig. Då tar vi samma ljud på den andra. Och då har vi den här då. Exakt likadant, men då skickar vi upp den, antingen kan man skicka upp den en oktav, det är inte helt ovanligt. Eller så markerar, så gör vi liksom en annan EQ-uppdelning i det. Man kan ju också jobba med formanter då för att liksom få upp frekvenserna, om man nu säger så. Basen då. Där någonstans va? Låter ju jättekonstigt här, men förstärker vi lite grann lite längre upp i runt 1000 hertz kanske. Där. Hör ni det? Plötsligt bara, wow, där var den, eller hur? Kul va? Mm. Skriv gärna något kul eller oväntat i kommentaren så blir det ju supergött där. Man får gärna skriva var man liksom bor någonstans. Det är väldigt kul att veta. Så kanske vi kan få in det låten någonstans. Ja. Så här då. Sen kommer ju liksom refrängen.
känns alltså. Så. Så. Där, bra. Hornstull. Wow. Malmö, kul. Malmö, mycket folk från Malmö. Ja, ja det är det. Ja. Mycket bra. Det var någon som sa liksom att alla typer av alla som agerar i Melodifestivalen då, det är från Malmö. Var en sån sak. Vad händer i Malmö idag liksom? Ja. Okej. Okay. Ja, då tycker man så här. Ja, det låter trevligt och trevligt så här, men vi vill ha liksom lite mer ös runt refrängen. Okej. Nu tänker jag på basen här då. Och ja, då kan du göra på massa olika sätt. I och med att vi är inne i det här automatiseringsträsket nu, så tänkte att vi skulle liksom visa det på den här låga basen som vi har. Som låter så här. Den ska vi liksom jobba med upp till refrängen. Och då kan man ju helt enkelt ladda in en effekt då. Till exempel, vi tar något enkelt här. Vi tar en enkel inbyggd overdrive helt enkelt. Va? Och så sätter vi den så att den täcker hela och noll drive. Nu ska det inte hända någonting tycker jag. Där va? Ja. Testar vi lite grann och drar upp driven här. Bra. Drive, den är bra, men jag skulle vilja ha en som är ännu kraftigare faktiskt. Overdrive, vi kör en distortion, ren distortion här gör vi. Samma sak nu då. Hela vägen upp så att vi får dist på allting. Vi ser. Okej. Okay. Då gör vi så här att när den går in i refrängen, då ska vi ha lite koll på den här dist liksom ratten, så vi rattar in en distnivå i när refrängen kommer. Trycker vi på A så vi kommer upp här då. Se till att kanalen är på read. Ska vi se. Lyckas man det? Där kanske jag ska trycka. Så, där. Och distortion, väljer vi distortion här då. Driven. Nu kommer den börja här nere. Och sen ska den liksom mata upp. Så att när det kommer refrängen kommer då överdriver vi tokigt mycket. 35 decibel upp. Haha! Men nu kommer det bli starkt så vi måste också ha en annan ratt där, output då va? Ska se så att ta rätt. Ja precis, output tar vi då. Där är vi, output. Så, och den måste vi sänka ner då helt enkelt. Och vi ska se hur mycket vi sänker den lika mycket så ser vi vad som händer. Ah, så, okej. Okay. Lyssna på basen nu. Ja visst, ni fattar. Om vi tar från början då så lyssnar vi in två olika saker här. Vi lyssnar in trummorna och vi lyssnar in basen. Och lyssna på liksom just skiftet att helt plötsligt bara wow, händer någonting i mixen här. Först är det ganska snällt. Oh yeah, hey, hey, yeah. Vi överdriver lite till tycker jag kring trummorna. Ja, det gör vi. Vi skickar tröskeln ner minus 40 galna procent liksom, eller decibel. Och så trycker vi upp den lite grann och ser om det kan bli detta då. In till refrängen. Bra, det här är mycket grejer som händer. Jag tänkte just att vi ska demonstrera de här sakerna så att ni verkligen är med på det. På pianot där, bling, bling, alltså det här. Det, där tänkte vi jobbar med lite enkla, vi ritar ut lite sköna panoreringsgrejer bara så att ni är med. Det kan man ju måla väldigt tight så här. Så till exempel. Då kommer den skickas ut till höger och vänster väldigt mycket om vartannat så. Innan refrängen kommer. Lyssna på det en gång. Den är överallt här. Klassisk automatisering och panorering. Oh yeah yeah yeah.
tänker vi så här, men det fränger den lite för stark. Ja, då går vi bara in här igen och markerar volymen här, va? Volym, absolut. Relativ är ju en annan typ av volymändring som har att göra med vad man hade innan lite mer. Det beror lite grann på hur man jobbar där liksom. Här någonstans. Japp. Ha, hur är det med effekter? Jag tänkte att vi ska leka lite mer med effekten också. Pianot här då. Då har vi ju liksom först. Först är det ganska torrt. Eller torrt. Det är liksom... Ja, det är väldigt torrt. Typ ingenting på. Eller hur? Finns det tid att reagera lite på tracks i slutet på dagens live? Du, det finns avsnitt för detta. Kolla gärna det. Det kom avsnitt nummer 9 idag. Och vi har inte löst detta med att lösa det i chatten här. Liksom. Det är lite klurigt. Det behövs liksom lite andra strukturer och andra grejer för detta. Så tyvärr inte det just här. Utan du är välkommen att skicka in grejer till det avsnittet. Eller de grejerna. Då gäller att du skickar outgivet material. Det kan man fortfarande göra. Det kommer mer videos på detta. Men nummer 9, nionde videon kom idag precis innan här. Så skicka in outgivet material och i filform till info@iwm.se. Jag skriver det här så du har det. info@iwm.se. Dit kan man skicka grejer. Då kan vi ta med dem där. Men återigen, outgivet material och gärna lite info kring dig och sådär. Så kan man få en liten analys och liksom lite tips och tricks. Bara upplyftande grejer kring vad man skulle kunna göra för att, vad jag tycker då, skapa en ännu bättre produktion, en ännu bättre mix eller ännu bättre master eller vart man nu är någonstans i detta. Även låtskrivning sådär. Vissa skickar ju in väldigt outgivna, eller ja, outgivet ska det vara. Men oklara saker om man säger så. Det kanske bara är sång och piano. Och det gör absolut ingenting. Får man skicka covers och remixes outgivna? Ja, om du har gjort det själv liksom. Och så att det inte är helst att det inte är liksom någon annans utgivet. Det beror lite på. Då får det skilja sig ganska mycket. Det har mycket med algoritmer att göra för YouTube och sådär. De slår rätt hårt till där och det känns onödigt att liksom, och riskera det. Så att skicka så kan vi se, helt enkelt. Men då kan man skicka in dit och så får man sin analys. Sådär. Det kostar ingenting. Gratis. Inga garantier för någonting dock, utan det är liksom, det kommer en tionde video här nästa vecka troligtvis om detta också. All right, då hade vi då pianot och vi hade den ganska torr än så länge. Men då laddar vi in vi gör det lite enkelt här, va? Ett litet reverb, vi kan väl ta, vi tar något extravagant. Eller extravagant, men någonting som är lite liksom mer. Vi tar ett medium spaces room tar vi. Och så tar vi någon form av live chamber kanske. Och då laddar vi in där och drar ner wet till 0. Lägger den på en insert-kanal. Eller hur? Ni vet skillnaden på insert och send troligtvis, va? Annars får ni säga till. Och då har vi så att... ja, precis. Då ligger den uppladdad där. Sen markerar man kanalen. Nu är vi inne på keyboard-kanalen återigen då, va? Space. Då ska vi hitta det som är wet här någonstans. Dry output, wet output, den ska vi hitta. Så till början av låten då ska det vara liksom väldigt torrt och sen när refrängen kommer då ska vi smacka in den i massa liksom rum helt enkelt. Vi ser hur låter det här mot slutet. Här. Är ni med på det? Vi lyssnar i kontexten här. Ska vi se om ni kan avgöra detta. Så till början. Då är det torrt liksom. Allting är ganska torrt. Vi har lite panorering höger vänster. Automatiserad. Och sen. Mot då. Yeah. Ändra EQ lite grann här. Lite igen så. Vi ser om vi kan skapa en god magi kring ljudet här då. Det här är EQ:n på reverbet då. Oh yeah.
Ja, bra. Där liksom har vi ett gäng olika tricks och tips kring detta. Det finns alltså exakt hur mycket att göra som helst kring automatisering. Och det är en fantastisk värld som jag tycker att ni ska, om ni inte är bekanta med det, så bli bekanta med det. Det är där man kan verkligen skapa svällar och liksom man kan verkligen styra precis som man vill. Till exempel som trummorna här återigen då, att vi tycker liksom att i början är de lite kanske för starka till med bara med enkel volym helt enkelt. Ja, men då drar vi in volymen här och så sänker vi lite grann volymen där på versen helt enkelt. Så, till exempel. Och det kan ju vara så till och med att trummorna ska också ha lite så här. Ja, men så här då. Vi kan väl skifta. Vi testar ett annat reverb på trummorna. Ska vi se nu då. Vi tar ett som vi har här, lite enkelt. Ja. Och så ska vi då sätta den på en form av inställning och en liten reverb i början. Här någonstans. Sen ska vi ändra decayn. Så vi kan hitta decayn här runt refrängen då. Alltså, drumkit, nej, chromaverb, decay time. Den ska vi hitta. Så att helt plötsligt när versen går så är det ett litet reverb. Och sen när refrängen kommer då är det ett stort reverb. Samma liksom reverb egentligen sett till hur mycket wet det är och sådär. Men det blir mycket större. Så att då skickar vi ut den liksom här. Det blir större. Ni fattar grejen. Sen är det ju ofta så när man jobbar med kompressorer som ni kanske hör här, beror lite grann på vad ni har för system när man lyssnar. Så är det ju så att lägger man på en kompressor till exempel på ett trumset. Nu har vi alla trummorna på en och samma kanal här, vilket är kanske lite ovanligt, men vi gör så. Och då lägger man på en kompressor på det, då ändras liksom EQ-kurvan ganska mycket. Och det hör man ganska tydligt där. Så jag tänkte att vi skulle bara experimentera lite grann med det, att så här, vad händer runt refrängen, vad saknas där? För att här i början av versen, då är den trummorna är ganska okej okay, liksom. Men sen när det kommer här, då blir det mer slamrigt, vilket är tanken lite grann. Men det blir tappat lite grann i basen liksom. Vi ska se om vi kan hitta på något kul här. Vi lägger den efter reverbet för liksom komisk effekt. Då tar vi single band EQ. Jaha, tänker du. Sen måste vi lokalisera, vad är det vi vill ha här någonting. Då tar vi parametric. Nu är det ett band, bara EQ vi har här då. Och då gör vi så att vi skickar den, vi lägger den på 0,4 ungefär. Detta är hur brett i oktaverna den tar. Hojta om ni känner helt osäkra kring det. Och sen ska vi ha kanske då någonstans runt 100 hertz då. Och så då ska vi kolla in gainen här. Så när refrängen kommer in, då ska vi hitta den här. Single EQ gain. Då ökar vi på när refrängen kommer. Kanske 4 decibel i runt 100 hertz. Bara i refrängen helt enkelt. Hör ni det? Helt plötsligt så får man liksom mer bas på automatisering istället. Måste ju verkligen inte vara antingen eller. Det här kan man göra på massa olika sätt. Man kan lika gärna ha 2 parallella kanaler. Det tar ofta lite mer processorkraft då. Och så bara klipper du mellan de här två. En som har mer bas, en som har mindre bas. Men det här är kanske lite mer smidigt sätt tycker jag att göra det på. Och du behöver inte ha så koll på så många kanaler. Utan så länge du har koll på dina liksom, hur du styr din automatisering så har du all möjlighet liksom, att kunna styra detta på ett musikaliskt sätt då, va? Ska vi dubbelkolla den bara. Bra. Så, var det väl det. Så att det var några grejer helt enkelt. Vi ska gå in på
mer saker här, tänker jag, som man kan verkligen använda till sin fördel. Om ni har något speciellt, några speciella frågor kring automatisering, så ställ gärna dem, eller övrigt kring mixning. Vi är ju mitt inne i en mixmånad, mixmars, som ni kanske har hört talas om. Det har skickats en hel del grejer och det finns plats för mer, så att vill man verkligen få klart den här låten som man har jobbat på länge, så är det en väldigt bra månad att göra det. Sen så blir det lite annat pris och sånt, utan nu är det en fin rabatt kring detta i mars månad. Så att passa på om man tycker att man vill det. Okej, vad har vi här nu då? Studio Horns. Vad tar vi? Vi tar väl det, va? Bara för att vi fick upp det snabbt där. Ser ni den? Ja, det ser ni. Jag måste hela tiden kolla så att jag inte lägger saker bakom rutorna här. Det är som ser ut. För att ibland så lägger jag saker liksom här. Det är inte så bra. Då ser ni inte dem. Eller här. Nej. Så att jag vill liksom dra in det här. Just den här lilla rutan som är lite lurig. Ja, det är om det. Vi ska ladda in jazz section kanske. Ska vi se. Prova det här. Någonting sånt. Jag tänkte vi skulle experimentera lite grann med delay här nu då. Se om vi kan fixa detta. 2, 3, 5. Vi ska bara ha den så, tänkte jag. Det är konstigt, va? Och sen när refrängen kommer, då kommer den fortfarande vara här. Men den ska delvis upp i volym. Sen ska... Ja! Babar var det, va? Du får gissa. Du får helt enkelt gissa. Det är lite roligare då. Skriv någonting som vad du tror. Sen så ska vi korrigera det. Jag är inte så hemlig kring sånt. Så det gör ingenting om det blir fel. Kör på. Men gissa först får du göra. Så. Och sen får du också skriva hur gammal du är själv. Eller hur? Det ingår också. Annars är det ingen deal. Ja. Så vi kör in den här. I början låter den så här. Vad är det snällaste? Och refrängen. Ja, helt enkelt, va? Här, horns skriver jag här. Horns. Vi ska ha ett delay och vi jobbar med... Vi kör ett eko bara. Det här är världens enklaste delay, helt enkelt. Eko. Då har vi tempo här, va? Vi kör en fjärdedel. Där, fjärdedel. Utgår ifrån lite inställningar här. Vi kör feedback på kanske så. Provar vi det på versen nu då. Ja, det är bara lite... Vi tar en annan coloring på delayet. Så här då. Vi provar igen. Okej. Enkelt. Det hör ni. Men här på refrängen, då ska vi ändra det som är note. Men det gör vi med automatisering. Ja, det var bra gissat. Alltså, jag är faktiskt, precis som du skriver, jag är faktiskt 40. Och du är 27. Ja, härligt. Då har vi löst det. Bra. Bra gissat. Då gör vi så här att vi skriver, vi använder då echo och time är det vi ska ha, va? Så, nej, det är note är det ju såklart då, eller det är ju liksom samma sak som time. Då går vi in här, det måste ju vara den ändå, time. Och på refrängen, då ska vi öka det här liksom snabbt, då ska det bli ett snabbt delay. Och då kanske vi ska ha, bara för att, liksom att ni ska verkligen höra det var fel håll där. Vi kör något sånt här kul då. Där. Hur blir det här liksom? Ja. Och även ska vi ha ändra feedbacken. Feedbacken är ju, det vet ni kanske, men det är ju antal delay som blir i ett delay. Sjukt användbart. Ha inte över 100%, för då blir det ett ljud som aldrig slutar. Det blir som en rundgång liksom, fast värre. Men vi ska öka på feedbacken runt refrängen. Typ där kanske. Yeah.
Hör ni det? Tack, tack. Vi kan ta mer, va? Vi kan ta mer här. Ja, och sen när det går tillbaka till versen. Snällt. Vi gör så här, nu kör jag en liten ful stereo på de här grejerna. Så, här är vi långsamt. Det hör ni. Och sen har vi ändrat det till snabbare. Yeah. Oh. Hej Sergio. Sergio. Hur var det man uttalade ditt namn nu igen? Ja, vi får se. Det var någonting. Sergio. Och skriv gärna var du bor någonstans. Det är alltid kul. Man behöver inte. Det är fritt. Men det är bara lika extra kul. Jag har varit runt och spelat ganska mycket i Sverige. Så man har en bra koppling till ganska mycket ställen. Sådär. Sergio. Japp, så var det. Stockholm. Mycket folk från Stockholm här. Ingen från Göteborg. Konstigt. Ja, aha, då tänker ni så här. Ja, det är fett med trummorna, men vi vill ha ännu fetare. Absolut. Vi gör så här, vi kronar på, nu gör vi detta liksom verkligen för liksom educational purposes här då. Då gör vi så här, vi ändrar även attacken runt refrängen, tänker du. Oj, nu blir det galet. Ja, det blir ganska galet där. Kompressor. Där ja. Nu ska vi se. Alexander har en fråga. Vi kör den med en gång här. Använder du mest delay på sånginsatser eller föredrar reverb? Bra fråga. Väldigt ofta har jag en kombination, ska jag säga. Vissa typer av reverb tycker jag kan bli lite för grötiga. Det beror lite grann på. Stockholm i mitt hjärta. Reverb. Vissa reverb kan bli lite för grötiga kanske, tycker jag. Och det kan du motverka genom att ha en liten delay time. Alltså det tar en x antal millisekunder innan reverbet kommer. Då blir det en torr sång och sen blir det ett reverb på liksom. Och ibland så använder jag liksom, det beror lite grann på hur snabb låten är kanske också. En märklig tumregel skulle kunna vara att ju snabbare långsammare låten är, desto mer reverb skulle jag använda, om man nu pratar om 2-3-4 sekunders reverb kanske, så att det hinner liksom, beror på hur fraserna är såklart och allting sånt där. Men väldigt ofta faktiskt så har jag ett delay beroende på allting, men liksom, det vill säga att man har en fjärdedels delay beroende på vilket tempo man har, men här kanske är fjärdedelar, så då skulle man kunna sjunga blinka lilla la, la. Sådär. Och då kan man ha reverb på det delayet. Eller så har du det vid sidan om och har lite grann av det också. Jag tycker ibland liksom det mest naturliga är ju liksom att man kanske kör både och lite. Det är väldigt, väldigt personligt och enligt tycke och smak. Men om man nu pratar om att man står, någonting som är lite mer mänskligt kopplat, man står och skriker i en stor avgrund, liksom. Vad hör du då? Ja, då hör du kanske lite av båda faktiskt. Ibland är det ju ett eko, rent eko, eller hur, bergsväggs eko. Och ibland är det ju att det liksom fyller ut med ett reverb också på något sätt. Det blir liksom lite kombination. Så att på det sättet tycker jag det är ganska bra att ha laddat upp. Det är det här man vill leta efter, det naturliga och vad nu det är. Men ibland så brukar jag tänka så här, vad är det som finns ute i naturen? Vad är det för någonting? Vad skulle det kunna vara? Och sen försöka applicera det. Också gällande eko, men också gällande det här med att man är nära eller långt bort eller nära. Hur liksom tydligt det blir och så där. Det är ju väldigt naturligt att man, någonting som är muffligt om man nu säger så, uppfattas ju längre bort helt enkelt så. Så att, ja, roligt att höra. Det kommer lite nya frågor här. Lustiga huset, tycker du att det är pinsamt att inte kunna hantera ett DJ-bord som EDM-producent? Vem har sagt att det skulle vara pinsamt?
hur vet du att jag inte kan hantera ett DJ-bord, undrar jag. Svar på det då. Så kan det vara. Så att leta efter det här naturliga, det som finns i naturen. Det kan man komma ganska långt på gällande hur man kan bygga mixar i allmänhet, och just det här med att man trollar med det som är långt fram och långt, långt tillbaka. Sådär. Utforska en av de grejerna, och det är lite grann det vi gör här. Återigen till din fråga, Alexander, en av mina favoriter är ju att det har jag visat mycket videos på. Det gör jag ganska ofta, det är att man har ett längre delay, typ ett tape delay, och sen lägger du på ett stort reverb på det. Och det som händer då är ju att du kan skapa den här konstiga väggen, eller konstiga, det kan bli jättefräckt liksom, men du kan ju skapa ett enkelt delay, kan ju vara som ett litet rum, alltså det kan ju vara som en litet... Du kanske går in i en garage till exempel, och så får du snabba reflexer. Det skulle kunna vara ett snabbt delay. Står du till exempel i en konserthall, ja, då kanske det är 3-4-5 sekunders reverb motsvarande då. Men det kan ju vara så här att du kan också skapa en effekt av att det blir en vägg långt bak som liksom bara tar in alla de grejerna du gör, och sen så lägger sig de som en matta sådär. Det är också ett sätt att bygga, och det gör jag jätteofta. Det har jag gjort ganska många i de här videoserna. Det är en av mina liksom top secrets ändå, får jag säga, som kan fungera jättebra. Det blir ju helt plötsligt en enormt stor värld, och det kanske man inte alltid vill dock. Säg till om jag ska demonstrera den grejen här, så kan vi liksom, så förstår ni nog vad jag menar. Men bra grej att tänka, tycker jag, lite grann hur det är i naturen. Man får in det. Jo, vi var inne på trummorna fortfarande här, va? Vi sa det att vi skulle verkligen krana dem ännu lite gallnare och hårdare här, va? Så vi sa det att, jo, vi ska hitta det som är då... vad har vi någonstans då? Attacken ska vi leka lite grann med då. Så att när refrängen kommer, då ska vi sänka attacken. Ganska mycket här. Kanske inte hela vägen, men nästan. Det är någonting. Ja, vi kör den. Och då får vi höja output gainen lite till, verkar jag. Så. Vi går från detta till. Det här är ju superanvändbart om man vill liksom få någonting som händer i en låt utan att liksom nödvändigtvis ändra instrumenteringen för mycket. Det kan ju vara så att man har 4-5 instrument, men man vill göra någonting med det kring refrängen. Och det viktigaste är att du spelar intensivt, om det är nu det du vill, exempel på trummorna. Men om man nu pratar om detta i en mixvärld, så kan det ju vara så att man har bara detta att jobba med. Och vad gör man då? Ja, men du kan inte trolla om så som den personen spelar, utan nu har vi det som vi jobbar med. Och då kan du ta den intensiteten och göra den lite mer. Du kan liksom inte ta det här smäck, smunk, bass, smunk, punk, den grejen och få det till en enkel ballad, utan du får liksom använda de förutsättningar vi har, helt enkelt. Eller hur? Något annat hade varit superkonstigt. Men vi kan väl också... alltså en slags kombination av både deliver... Ja, Alexander. Det skulle jag säga är en bra grej. Det är... Alltså ibland tycker jag att delay är 100% rätt. För att man vill inte ha det för blött, om man nu säger så, om man uttrycker sig så. Det kan bli för liksom gyttigt och för... Ja, det bara smälter ut med varandra, det blir odefinierat. Och delay har ju möjligheten liksom att bibehålla snärtigheten. Alltså du har ju lite pauser mellan dem. Det kan bli lite tydligare vad du sjunger och så här. Det beror alldeles, alldeles på, helt enkelt. Men, vad kul! DJ Magnus, är det bättre att sänka verserna och ha normal volym i refrängen? Eller ha normal i verserna och höja över normalt? Bra fråga, bra fråga. Jag förstår vad du menar. Nummer ett. Därför att annars, om du höjer över noll, så får du clip distortion, och det vill du oftast inte ha. Så att absolut att du utgår från en nollläge. Jag kan demonstrera detta lite grann här då. Det handlar ju om att du har volymen här då. Här ser ni då.
Kan ni se ner den här grejen eller? Vi säger att detta gäller för hela spåret. Här har du refrängen, den är på noll. Och här har du verserna under, den är lite under. Och beroende på hur du har processat detta, nu pratar jag lite grann när man jobbar med liksom hela, som lite som en masteringsfunktion. Jag jobbar jättemycket med att ändra i masterregeln hela tiden. Och liksom lägga på effekter på den också. Just såna här saker. Limiter, trösklar och allting sånt där. Det kan du verkligen automatisera och ha med i masterregeln. Men absolut, du vill ha en nollregel. Där sätter du den starkaste volymen och sen så drar du ner lite grann. Och den lilla grejen, om, beror på hur du har gjort detta då, men om du har liksom minus alltså 1 dB eller 0,8, 0,7 dB på det du drar ner och har ändå liksom har en ganska kraftig mix ändå, så kommer det inte märka så mycket sett till att det blir liksom en låg mix, utan det som händer är att det kommer vara starkt. Och sen så kommer det bli ännu lite starkare. Och det behövs oftast inte mer än en decibel max, skulle jag säga. Ibland så är det en halv decibel och ibland mindre än det. Det är just den här lilla extra grejen. Allt detta är ju egentligen bättre att eller styr det så tidigt som möjligt i processen, i mixprocessen. Och sen gör de sista liksom finalemente tweaksen in på masterregeln då. Eller om du tänker att du masterar separat då, beroende på hur man jobbar och så vidare då. Så att absolut, alternativ nummer ett, då tycker jag att sänka i verserna då. Om man nu pratar om en klassisk popmix, liksom som här då, att verserna är lite lägre. Snygga brass va? Och sen så går man upp då till refrängen, noll. Exakt va? Ja, och så var det någon som sa så här: ja, kan man inte ha lite dist också? Absolut, på trummorna. Vi har ju gjort det lite grann på syntarna, men vi kan väl göra det en gång till. Vi kan testa något annat här då. Vi tar en bit crusher. Ja, varför inte? Mix, då gör vi så här. Nu ska vi testa lite igen i frängen först, så att det inte blir för galet. Okej, där lägger vi den. Så att vi har ställt in den. Och när versen är, då ska vi se så vi tar rätt ratta nu. Mix ska vi ju leta efter såklart. Bitcrusher, mixnivån. Versen är den noll. Men sen då, när refrängen kommer, då lägger vi in den på kanske, vad tar vi, 40-50%. Men då? Ja, det var ju otroligt osnyggt. Men ni fattar poängen. Vi kan ta upp den lite grann här. Så ni får liksom poängen på det. Vi går över i en form av 8 bit här liksom. På refrängen. Ja, ja men det är liksom. Vi jobbar ju med ASMR. Ja, precis. Vet ni vad ASMR är? Eller, så kolla in det annars. Är det bara jag som har dåligt ljud? Ja, det kan ju vara, för att den här mixen är... Vi drar ner den här grejen igen. Precis. Nu då? Pelle Plut, du kom in precis när vi testade olika typer av bitrates, tror jag. Eller hur? Vi skiter i den. Men ni fattar, man kan styra den liksom sortens effekter också på automatisering. Man kan också styra helt andra saker här. Vi kan väl styra en klassisk grej då. Om jag får be att sjunga in någonting då konstigt här då. Vad ska vi sjunga om då? Pelle, du är bra på sånt. Får ge mig ett ämne bara, ska vi se. Det var en gång. Precis. Gain till plus. Ja, exakt. Jajamän. Det kan du alltid göra. Du kan alltid justera gainen där liksom. Beror på vilken kanal du tänker på. Men du är helt rätt på det där. La. Det var en gång jag såg dig. Skolan. Du gick med dina
böcker på. Ja, då undrar ni så här, vad håller han på med nu? Han pratar om en människa som gick till skolan. Ja, så är det med det. Men vi ska prova det här med liksom lite pitchkorrigering också. Kring just automatisering. Det är det vi är mikt, precis, exakt. Det är det vi ska göra nu, förstår du. Eller jag ska använda Logics inbyggna, för jag tycker att den fungerar. du kan alltid ta en text från en av låtarna som Jodla med Siv gjort. Vad är det för någonting? Det får lära mig vad det är. Jag har ingen aning vad det är för någonting. Ja. Jo, då tar man sin vanliga pitchkorrigering. Pitch correction. Na-na-na. Vi är väl ändå i... Exakt, va? Då ska vi hitta tonarten där. Då är vi i giss-dur, om man säger så. Då lägger vi den här pitchkorrigeringen på i Logic. Så det fungerar ganska likt. Det här är väldigt enkelt, men det fungerar rätt bra. Du ställer in tonarten och så kör du slow. Då hugger den typ efter en sekund. Så det liksom händer ingenting. Men poängen är att vi ska automatisera den. Så att vi börjar här. Det var en gång jag såg dig. Du gick till skolan. Du gick med dina böcker på. Där. Och när den kommer dit, då ska vi liksom... Visst är det härlig text? Då ska vi liksom slå an pitchkorrigerande. Jag tänker att vi liksom bara slår an den rejält. Då kollar vi på regeln response. Automatisering då. Pitchkorrigering. Response av där. Och när refrängen kommer... Jodla med Siv är skånsk reggae. Ja, okej. Ja, vad härligt. Jag får spana in det. Och då drar vi ner det. Vi gör detta ganska mycket nu. Då, så det blir lite robotiskt här. Vi kör hela vägen i botten. Är vi. Då ska vi se hur det låter. Från då versen till frängen. Du gick med dina böcker på. Va? Ni fattar grejen. Och för att få lite ball grej här, så tar vi bort alla mellanslags grejer. Men också, nu ska vi se. Kommer du att berätta om den där väggen, hur man gör? Ja! Visst gör vi det. Visst avslöjar vi maximal auto-tune effect. Ja, precis. Vi ska göra det. Vi pratade lite grann inom den här väggen som vi pratade om då, va? Vi lägger in den på sången här. Gör vi. På refrängen, eller hur, va? Då startar vi en send-effektskanal. Det här är lite olika hur ni har det. Jag har ju streaming här på, så det ser lite annorlunda ut. Men idén är samma. Vi väljer en liksom effekt här. Vi tar den som är på buss 1 då. Då ska ni ha koll här nere nu. Ska se. Då väljer jag bort den effekten som är. Den är ju tom liksom. Och här laddar vi in då. I mitt fall så är min lilla go-to-grej en H-delay. Detta är en, liksom någon form av tap-delay från Waves. Du kan använda nästan vilken du vill. Och då brukar jag ha ett tape-delay. Det brukar ta liksom som preset här då. Så drar jag ner lite grann low-pass-filtret här, så att det inte får mycket information över 7000 hertz, 60 hertz någonting. Så. So far so good. Men sen på det, kolla nu. Det första är ju delay här. Sen efter den, då lägger vi på ett stort reverb, ett riktigt stort reverb. Och då gillar jag en preset som finns här i Logic, som är då, oj, ska vi se om jag hittar det här. Large spaces, outdoor spaces, ni fattar ju hur stort det är. Så tar vi typ så här, mountain echoes. Ja. Och... då ska vi lyssna lite grann nu i refrängen om vi lägger på det. Så ska vi se om vi får fram den här väggen som vi pratade om då, Alexander. Ni fattar. Vi lyssnar bara på sången en gång så att ni hör den. Där har ni den. Är ni med på väggen? Det är liksom
det är som en blandning av delay. Man kan alltså, sen ska man också veta att alla typer av reverb är delay i grund och botten. Det är massa små delay. Men om man nu pratar om det här som är så, det tydliga då, att reverb är mer ba och delay är mer ha, ha, ha. Gör det lite förenklat. Men det är väldigt många små delay i ett reverb helt enkelt. Och då blir det liksom en liten kombination här då. Och då tänkte jag så här, i och med att vi är inne i automatiseringsvärlden så smyger vi in den. Nu ser jag att den är på lite grann där, men då väljer vi automatisering. Här, send den här reverb-grejen då. Då lägger vi in, nu ser den, den är, ja, jag vet inte om ni ser det, men den ska liksom gå in till refrängen. Och då gör vi så här, ching chong. Då i början här så är det ingen effekt. Oj, förlåt. Här är det vi. Det var en gång. Tort. Jag såg dig, du gick till skolan. Du gick med dina böcker på. Oh, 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 oh. Där, är ni med på vad jag menar med väggen där? Det blir liksom som helt plötsligt långt borta. Det som är fräckt med den är ju att sången här är fortfarande torr liksom. Och jag gillar ju det. Jag gillar inte för mycket när man blöter ner sångerskor direkt liksom i rösten. Utan att det får gärna vara lite paus mellan. Det beror lite grann på i och för sig vad det är. Men om jag gör körer, så vilket jag gör väldigt mycket, då brukar jag mer ha den tanken där. Att sången, leadsången, är torr med mycket reverb på. Ni fattar. Det går inte att leva med den för länge. Den är torr och sen efteråt ligger reverb. Men körerna kan vara liksom direkt lite muffliga med det beror på liksom. Men det kan vara en grej, för då får du den olika sounden liksom mellan liden och körerna helt enkelt. Vilket kan vara supergött liksom. Ska bara dubbelkolla så att vi har rätt system där med också. Ja, bra. Japp. Då är det så här. Att vi ska lyssna lite grann på detta. Och man kan ju också liksom ha klassisk delay här istället. Bara för att liksom få liksom en mer typisk grej kring den här pitchkorrigeringen vi har. Den här. Men jag väljer att göra en stor reverb för vi pratar om det. Jag skrattar åt det här med jojka alltså. Ja, är det möjligt kanske att få in det här kanske på något himla sätt, eller vet vi det? Har vi testat detta? Jag kan ju inte sånt här, men alltså jojka och sånt. Hur sjunger han? Jag gör hej böcker på. Nu ska vi se. Vi ska testa den utan, jag måste göra, det är så mycket delay, så svårt att sjunga med det. Vi tar om den. Se. Oh, oh, oh. Böcker på. Oh, oh, oh. Det är min version av det helt enkelt. Vi ser hur det blir då. Då får man ju den feeling liksom att heja hemo hemo hem din böcker på. Där någonstans, väl hur? Vi står till så här. Böcker på. Hej ho, hej ho, hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho.
i vanlig ordning. Så är det inte jag som kommer på de här grejerna, och det är därför det är så himla ball här. En höger, en vänster, eller hur? Vi skickar ut dem så. Det ska vi se här nu då. Då gör vi en liten grupp kring dem här, va? Så vi håller reda på sakerna här. Grupp 10 kanske så. Hej Ho heter de. Men det är så 2024. Det blir aldrig dåligt. Det blir aldrig dåligt, men jojk tydligen. Det är som bara fortsätter. Jag vet inte vad som har hänt där, men det är liksom väldigt mycket, mycket jojkande. Och alltså, det, alltså, jag har ingenting. Jag tycker han är cool, Jan-Henrik Fredriksson liksom. Han är stick to his brand liksom. Alltså han är on brand, som man säger i företagsvärlden. Men vi ska se om vi kan bara låsa, om vi låser ner frekvenserna här uppe lite grann, och så tar vi fram de här ner. Nu chansar vi, chans-EQar vi lite grann här. Det är alltid bra, det är väldigt dåligt att göra det. Men vi chansar så, och så drar vi ner dem. Ja. Och på det här hey ho-gänget då, där måste vi ha någon form av kort reverb också, va? Det makes sense. Det makes sense. vänta lite. Det är så konstigt tonart. Jag får skylla lite grann på tonarten här då. Vänta lite nu. Här då. Okej. Nu tänker ni så här, vad gör han nu? Men jag kan, det här är en svår tonart, för det är ju som det är fel. Det är liksom jättejobbigt här. Hur blir det här liksom? Vänta lite. Vi måste transponera och sånt där. Jag måste tänka lite grann nu hur det blir med reverb. Där var den. Den får vi ta bort. Den försvann. Så. Okej. Okay. Så här då. Reverb. Hur blir detta liksom? Hur blir det här? Det blir jättekonstigt. Men om vi gör så här då. Jag fuskar lite grann. Måste tänka det. Det blir så här spa-igt helt plötsligt. Varför har man inte gjort mer spa-musik? Jättekonstigt. Ja. Måste öva lite här. Så. Böcker på. Ja, det är fel. Det är ju spa-musik. Jag tror så här att om vi lyckas... kan man göra ett realtid? Det här blir ju tveksamt alltså. Jag måste tänka det. Spela i C-dur. Och så ska vi se C-dur. Det är ju liksom, den går ju i där. Där går den. Precis. Då tar vi ner den. 1, 2, 3, 4. Pitcha 4. Går det här nu då? Det här blir galet nu. Böcker på. Alltså det här. Nej, vi får lämna den. Det, någonstans där behöver jag nog ha lite mer förberedd, märker jag. Men det är kul ändå. Det kan bli något kul. Vi skulle ha lite reverb kring hey ho-körerna. Var det så? Men jag har faktiskt flöjt. Jag tror faktiskt jag har en munliga också. Men just, vi pratar i ass-dur här nu alltså. Det är ju liksom inte roligt tonart. Nu ska vi se då. Då gör vi så här. Var är vi någonstans? Nu ska vi se här då. Här är vi. Just det. Så. Och så tar vi ett litet reverb på hey ho-körerna. Precis.
Precis va. Och då har vi liksom lyckats från början automatisera ganska stora delar av det hela här som ni hör. Början så var det ganska soft, torrt och gött liksom. Det var en gång jag såg dig, du gick till skolan. Yeah. Du gick med dina böcker på. Oh, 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 oh. Precis, och sen går den tillbaka då direkt till det torra. Se om vi kan lyckas få den att göra detta nu. Så ja. Det är det. Om jag såg dig. Exakt, Marcus. En kärleksballad som switchar till den första bergsjojken. Jag kan helt ärligt erkänna, det är första gången nu ger mig på en form av jojk liksom. Jodla har varit på någon gång tidigare i livet här liksom. Gamla synder. Om jag såg dig. Tart och gött. I skolan du gick med dina böcker på. Oh, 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 oh. Ja visst, det. Menar du kören där eller? Ja, okej, okay, vi provar. Så. det kommer troligtvis bli lite skönt smurfigt, men vi kör. That's why we are here. Vi pitchar upp den med lite olika, på lite olika sätt då. Det finns lite olika varianter där. Vi ser, om vi bara pitchar den vanligt, då blir det lite smurfigt. Absolut, jättebra idé. Det gäller liksom att förlora sig i pitchen där. Precis. Kör som det följer. Kör som hörde sig att ja, nej, men det, så är det ju. Men det är liksom illusionen av det är poängen här idag. Och just att man kan ta någonting från någonting utan att liksom behöva byta kanal, utan man kan verkligen förvandla det på vägen. Det är ju lite grann det som är automatiseringens liksom grund och härlighet på något sätt. Att, alltså, jag tror att ni vet hur det var förr i tiden. Då satt ju människor i studion och så att säga gjorde en sista inspelning. Alltså man hade mixerbordet och sen så tryckte man typ på rec. Man hade låten som gick igång och sen så styrde man ut efter låtens liksom delar. Refräng, vers. Och så satte en människa och gjorde detta så här, vanligtvis en gubbe kanske, och liksom styrde exakt så här. Och gjorde man fel då, ja, då fick man ju ta om det från början. Och liksom så här, styra rätt och så liksom, ja, och så upp med de två ride-symbolerna där och så ner med den, bara upp med baskaggen, versen, refräng. Det är otroligt avancerat och det fungerade jättebra, men det är liksom en större process. Och det är just att här kan du göra 100% samma nästa gång. Du bara liksom, du kan också spela in med reglar. Alltså, vissa har ju, jag har inte det själv, men vissa har ju faktiskt alltså fysiska reglar som är digitaliserade, kopplade till någon form av USB-ingång, så att du styr liksom fysiskt så här. Du kan lika gärna göra det med musen upp och ner. Alltså, du har ju den här versionen som är det som står read här, där kan du ha liksom touch till exempel. Och då agerar den precis ute efter hur du gör det. Och då kan du så att säga spela in det. Och det använder jag också ibland. För att liksom få så mycket musikalitet som möjligt i regelanvändandet liksom, och liksom i volymen. Eller vad man nu styr för någonting. Rätt cool grej liksom att man kan styra. Man kan ju styra, vi kan väl testa det en gång. Vi lägger på en till effekt på sången, jojken alltså. Då lägger vi på en till effekt. Vad skulle det kunna vara då? Ja, men okej. Okay. Vi lägger på något konstigt så att vi verkligen hör effekten. Vi lägger på en vocal transformer. Med formanten och skit där. Så ja, det kommer låta konstigt här. Ska vi se. Ja, exakt va? Och den här kanalen, ska jag visa hur jag menar då. Den, ska vi se så ser jag rätt nu då. Den ska vi styra då med touch. Det blir den här.
Och nu ska vi se så jag ser rätt här nu då. Då kan vi liksom bara, nej vänta nu, har ju ingen, vänta nu, vi gör detta nu. Ska vi se. Ja just det, jag har ju den regeln där. Ja just det, det kan man inte göra så i och för sig där. Men man kan rita ut det, man kan liksom verkligen gå bananas, man kan vara med i det. Och nu har inte jag en sån regel, men jag kan visa hur jag menar ungefär. Lyssna nu på det konstiga smurfen som kommer in med jämna mellanrum. Och smurfen så behöver vi ha lite eget reverb också va? Är det inte så? Ja, vi sätter honom i ett litet rum här. Så, det blir nog bra. Där. Och då har vi då touch. Jag ska se om jag kan demonstrera detta på något himla sätt då. Då tar vi ner den. Vi börjar den långt nere. Så. Så där va? Bara tänka lite grann högt här nu så jag får med allting där. Ja, okej. Okay. Nu borde det funka. Volym. Då gör vi så här. Böcker på. Oh, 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 oh. Ja, det där gick ju jättedåligt att säga. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Där någonstans va? Lyrics. Stå på ett berg, blå är min favoritfärg som himmelen. Min jojk låter ända upp till rymden. Ja, precis. Ja, det är super. Det är där. Ja, någonstans va? Prova igen. Mello nästa år, eller hur va? Det känns som ett givet bidrag. Lite avslöjad redan nu kring låten här då, men det är som det är. Nej, men så att, ja, nu, alltså så här, man kan jobba med de här grejerna väldigt, väldigt musikaliskt och naturligt. Man kan verkligen dra in olika saker och har man en... man kan också använda, ser inte ni detta väl va? Nej, just det, men en pitchbend grej på en synt kan du använda också. Du kan dra den upp och ner, du kan ställa in den så att du liksom har hela funktionen som en regel. Så att liksom wow, wow, eller vad man nu vill ha, styra den som då va. Ja, fräckt så är ni. Så att där har vi den. Jag står på ett vi lägger den där lite igen. Så. Där ja. Okej. Nu ska vi se. Jag tar bort den. Så. Nu är det lite delay på mig. Jag står. Det var en gång. Nej, vänta. Jag står. Okej. Okay. Oj, vad mycket text var här. Står på ett berg. Det är så här då. Hej, hej. Jag står på ett berg. Blå är min favorit. Vi ser. Jag står på ett berg. Blå är min favoritfärg. Som himmelen. Min jojk låter ända upp till rymden. Det är någonstans va? Där har vi den. Vi ser. Jag står på ett berg, blå är min favoritfärg. Som himmelen, min jojk låter ända upp till rymden. Står på ett berg, blå är min favoritfärg. Som himmelen, min jojk låter ända upp till rymden. Fredagarna alltså. Det är underbart. Man vet aldrig riktigt vart man hamnar alltså. Det som är lite roligt här nu då. Ja, precis. Ja, Teddy, han ligger bra till. Men du na, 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 na. Då får man sjunga lite mer så här liksom. Jag står på ett berg. Vänta.
Jag står på ett berg. Blå är min favorit. Jag står på ett berg. Blå är min favoritfärg. Som himmelen, min jojk låter ända upp till rymden. Rymden. Ända upp till rymden. Där någonstans, va? Och i vanlig ordning, när man jobbar med Ted Gärdestad, så jobbar man ju alltid med korus. Givetvis så. Liten pitch bakom oss får man på den lilla bad boy. Så va? Så där. Och vi ska ha lite korus på den spåret, va? Korus sa vi där. Ja, så va? Jag står på ett berg. Blå är min favoritfärg. Som himmelen, min jojk låter ända upp till rymden. Okej. Vad har vi nu? Vi ska ta bort den. Ska vi ta bort ända upp till. Just det, då kom den fel där. Så rymden upp till ända upp till rymden. Det är någonstans, va? Min jojk nå. Så, ska vi se. Står på ett berg. Blå är min favoritfärg. Som himmelen, min jojk låter ända upp till rymden. Ända upp till rymden. Absolut, vänta lite bara. Vänta se. Jag står på ett berg. Blå är min favoritfärg. Som himmelen, min jojk låter ända upp till rymden. Det är någonstans, va? Inte jättebra kanske, men det fyller funktionen. Står på ett berg. Blå är min favoritfärg. Som himmelen, min jojk låter ända upp till rymden. Va? Ja, men mycket bra. Bra input här alltså. Man vet ju liksom att det finns potential i jojk. Det finns en framtid för jojkarna. Jag tänkte det framöver här. Vi ska ha liksom ett litet live-grej när vi kör. Vi ska liksom preppa för massa olika typer av innehåll, text. Vi ska göra lite mer av en riktig låt. Ska hitta bra tillfälle för det, bara liksom tid på dygnet för det också. Där vi liksom kör, då bara kasta in grejer, så lägger vi in dem och kör liksom lite mer, några fler delar helt enkelt. Så ser vi vart vi landar någonstans i det helt enkelt. Superbra liksom input här, tycker jag. Visste man inte, man vaknade idag fredag morgon liksom, att nej, men nu blir det jojk liksom. Blir det, och det blir också Ted Gärdestad, trodde man inte skulle sjunga tillsammans med en jojk. Lite såhär, va? Ja, Discord. Flera har pratat om detta. Jag har kollat lite grann på vad det är. Jag liksom har inte superbra koll på det. Discord. Släng gärna upp fördelarna med det, så ska jag fundera på det. Det är fler som har sagt det. Eller så var det du på ett annat ställe. Men jag tror att det var fler som har sagt det. Ja. Jag står på ett berg. Blå är min favoritfärg. Som himmelen, min jojk låter ända upp till rymden.
Underbart, härligt, vilken fredag vi har. Har ni några sista frågor här bara, så skriv gärna dem kring detta, så ska vi se vad vi kan behandla dem kring. Det kommer ju nya grejer här nu framöver. Jag kan ju så bjuda in det, så kan du se. Ja, men gör det. Jag fattar, jag har inte varit inne på det själv, men jag har sett det och flera pratat om det helt enkelt. Så ska se hur det ser ut helt enkelt. Det kommer mer analyser och grejer här framöver kring låtar. Det kommer mer kring mixningstips och så här. Och vi är ju mitt i mixmars, så att vill ni ha hjälp kring mixning så hör av er. April blir en annan månad, då blir det något annat tema troligtvis. Ja. Vi kör en gång till, va? Så är det, dubbelfräng också. Okej. Jag står på en berg, blå är min favoritfärg, som himmelen. Ja. Jojklåter ända upp till rymden. Kom igen. Mer. Underbart, hörni. Det fick vi många av världarna. Vi gick igenom väldigt mycket automatisering. Men vi gick också igenom Ted Gärdestad och Joik. Oklart hur det hamnade där. Vi var väldigt nära att få in en flöjt också. Vi skyller lite grann på tonarten där. Hade det varit i många andra tonarter så hade det kunnat gå kanske. Men inte, den är svår att få hastighet för mig, flöjten där. Jobba på det. Skriv gärna igenom någonting kul framöver till mig om ni vill det. Så skapar vi lite god magi och häng in på kanalen om ni inte har gjort det sen tidigare. Man kan ju bli också medlemmar. Det finns ju folk här i chatten som är det. Och det kan absolut bli fler om man vill. Tack. Ja, tack så hemskt mycket. Roligt att ni kollar och ha en fin helg, så hörs vi framöver helt enkelt.